Det här har man väntat på hela morgonen, Inger. Ditt goda bröd som du har bakat, som du visar i morse. Ja. Hur du gjorde i den speciella tråget. Ja. Och vilket bröd är detta? Det här är ett grovt bröd med hel råg och solrosfrö, linfrö och surdeg. Men det är skålet och det är slaget också. Det är slaget. Ja. Dasket i den här. Jajamän. Ja, och det har förädlats av våran eminente kock Tommy Myllymäki. Mm. Är du lite spänd och lite nervös inför vad han har hittat på med ditt bröd? Inte nervös, men, men det är spännande med någon annan som gör macka. Ja, kul va? Det ska vi smaka nu. Tommy, berätta vad du gjort. Ja, nu har vi, efter vi har skållat och bankat, så har vi stekt det här också då. Ja. Så här har vi fårfjol, eftersom vi är på Gotland, kör vi gotländska råvaror. Vi har fårfjol. Vi har kovré, alltså en chevré fast den är gjord på komjölk. Istället för getmjölk. Kovré. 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 Mm. Fantastisk ost. Och sen har vi ringlat lite honung över och sen har vi lite polkabetor där i. Du smakar inget. Mm, tack. Polkabetor? Ja, precis. Det är en sån som ser ut som en polkagris inuti där. Fantastiskt trevligt. Lite fetare, lite godare. Något sött på med det här. Ja. Fantastiskt, kladdar härligt. Här borta. Mm. Har vi nästa. Mm. Vad tycker du, Inger? Mm. Jättegott. Ja, gott va? Gott med varm macka. Här tycker jag är så trevligt. Vi har ju då den härliga gotlandslimpan här. Sen har vi rökt buckling från ön. Och sen tycker jag det trevliga vi har smaksatt här. Det här är då ramslök. Kan man hitta lite vilt här och där. Framförallt här på Gotland finns massor. Mm. Sen är den har blommat och sen blir de här knopparna kvar. Ska man plocka dem, koka in dem i vinäger, så har vi lyft dem och saltat dem, så det blir som kapris. Det här växer alltså vilt, så det är bara att gå ut och klippa dem och sen koka in dem i vinäger, lyfta upp och det salta. Det kanske ni har där runt bäcks. Ja, det har vi det säkert. Det har ni massor och sånt i dykerna. Man ska bara ta vara på det. Mm. Det handlar ju om det. Man ska veta om och vad som finns. Fantastiskt trevligt, och det har vi smaksatt ovanpå här. Sen har vi en liten kräm på ägg och crème fraîche som ligger ovanpå, sen den här rökta bucklingen. Så det är verkligen en sommarmacka som man vill avnjuta med kanske en kall öl, eller varför inte kaffe? Ja, du har delat den, jag tar det här. Det är ett lagom bit va? Inger, du får ska gärna... vi prova? Jag bjuder av Tommys mat. Mm. Och längst bort här så har vi då, man ser massa sparris här, men under den så har vi en lufttorkad nötbog. Det är fantastiskt här från en gård här på Gotland, när man försöker ta tillvara allt på djuret, att inte bara filéer som säljs, utan man förädlar de mindre ädla detaljerna och gör någonting av dem också. Så fint. Och det är väldigt bra, för idag måste vi använda allting som finns på djuret, för att priset blir dyrare och sådär. Och ska vi använda svenskt så är det en förutsättning. Mm. Sen tycker jag det är viktigt att påminna om att det här är den absolut sista svenska sparrisen som finns på säsongen. Det är svensk, ja. Det är inte peruansk. Nej, det är från lite söderut här på ön, och den är bara råstekt, men nu är det så att i Sverige så ska man sluta skörda sparris vid midsommar. Okay. Så här är det sista. Sen bevarar man då jorden så den är näringsrik till nästa år, så man kan skörda massa härliga grejer. Ja. Mm. Under där har vi också kålrabbi som är en favoritgrönsak som har gjort en coleslaw. Som ligger här under. Den ligger under de här härliga köttskivorna. Mm. Oj, vad man har väntat på en kopp kaffe. Ja, det är en herrans procedur att få till det här. Ja, vi pratade om det tidigare. Man väljer sina bönor, man blandar sin mix, man mal det framförallt direkt och sen häller man på vatten och sen avvaktar man. Exakt. Kan man få en kopp? Det kan man få. Vad gillar du? Det får ska inte det vara för syrligt. Inte för syrligt. Nej. Nej, men då tar vi den här lite åt höger här som är inte lika mycket etiopiska bönor i, som bidrar med mycket syrlighet. Ingen vill ha en kopp? Ja, tack. Mm. Då får du en annan. Ja, då ska du få en. Du får min specialare som jag har gjort enligt mina önskemål. Mm. Där är lite mer syrlighet från etiopiska bönor. Mm. Vi ska avsluta programmet här. Ska vi, tack. Har vi möjlighet att visa morgonens bild? Det gympas här på morgonen. Man kan få dåligt samvete och se alla som joggar här i parken i Almedalen. Senast i morse var det snutgympan som förgylldes av ett besök av själva rikspolischefen Bengt Svensson. Det kunde inte vi missa. Och här kommer deltagare nu som förgyller den här dagen. Här är deltagare från Svenska idrotten, Riksidrottsförbundet. Varsågoda att ta för er av mackor och annat. Det handlar om bågskytte, det handlar om innebandy. Det handlar om massor av saker här i Almedalen när idrottarna skakar loss. De behöver ju mycket att äta. Jag tror till och med vi har landslagsdeltagare här bland fikarna. Imorgon Maud Olofsson, det är Centerns dag i Almedalen. Tack samtliga som var med. Tack snälla Inger, Tommy, Jens. Tack för att ni kom hit. Lycka till idag. Absolut. Vi ses imorgon. Hej.